I den här serien tar sex svenska välkända och framgångsrika personer med oss på en resa tillbaka i historien och berättar om hur deras liv inte alltid varit så lätt och hur de lyckats vända sina motgångar till styrka. Jag tror jag åkte bil ett år till dagis gråtande. Min dotter sa till mig, pappa, man får gråta. Först är man ledsen, sen blir man glad. Programmet avslutas med att de håller ett offentligt tal som är deras personliga bidrag till att förmedla hopp. Så gå ut och fånga din dröm. Idag möter vi Doggy Doggelito. Räddaren i nöden. Jag ska göra allt jag kan. Ända in i döden. Jag ska aldrig gå någonstans. Räddaren. Hallå! Tjena, Doggy! Hallå, hej! Hur är det? Det är bra. Hur mår du? Kanonas. Här. Vänta på dig. Härligt. Här bor jag. Välkommen. Ja, här bor du. Hur många är ni som bor här? Det är lite olika. Det beror på vilka barn som är här och sådär. Ja. Men musiken då? Håller du på fortfarande mycket? Ja, jag håller på hela tiden med musik. Alltså, vi kan gå ner. Jag har studio här nere. Så, ja. All right. Hiphopstjärnan Doggy Doggelito slog igenom som 16-åring då hans grupp The Latin Kings kom trea i rap-SM och fick släppa albumet Välkommen till förorten. Albumet klättrade snabbt upp till hitlistornas första placeringar och blev startskottet för den svenska hiphoppen. Fem album och många priser senare lades gruppen ner. Men Dogge lyckades som soloartist och är idag ett välkänt ansikte i artistbranschen. Men livet har inte alltid varit så lätt. Dogges föräldrar skilde sig när han var liten och han växte upp tillsammans med sin mamma och syskon i Stockholmsförorten Alby, som under 70- och 80-talen var förknippad med social misär och våldsamheter. Familjen levde under väldigt fattiga förhållanden. Att snatta och stjäla bilar blev en del av vardagen och drogerna fanns alltid nära. Senare i livet när Dogges karriär var på topp, han var nygift och hade fått en liten dotter, gick hans fru hastigt bort efter en kort tids sjukdom. Dogge trodde att livet var slut. Nu vill han berätta om hur han lyckats i livet trots att han haft oddsen emot sig och inspirera andra att våga lita på sina drömmar och att våga tro att livet blir bättre. All right, nu är vi på min gata där jag är uppväxt och det här huset, det är där som jag har växt upp i faktiskt. Min mamma är svenska och heter Birgitta och min pappa heter Leo och han är från Venezuela. Så jag brukar säga att jag är dubbel, alltså halv viking och halv indian. De skildes när jag var 5 år, tror jag. Kontakten med min pappa efter skilsmässan blev ju sån här helgpappa som man fick träffa varje helg typ. Men det blev ju mindre och mindre helg och längre bort. Och ja, till slut så blev det ganska sällan liksom. Så det var jag, morsan och min brorsa som, kan man säga, växte upp. Jag blev ganska påverkad av det. Jag tror att det tog ganska lång tid innan jag kunde liksom acceptera det. Fast när man var liten kunde man inte förklara de där känslorna så att säga. Då var det bara något som försvann liksom, i ens liv på något sätt. Och det är klart det satt som någonting i hjärtat liksom. Men du, det här området, hur var det att växa upp här? Jag tyckte det var jättebra. Jag har tyckt jättebra sådär och man växte upp med hela världen runt hörnet, om man säger. Men det är klart, ibland var det tufft och jobbigt ekonomiskt liksom. Man var ju fattig och eländig och sådär. Så det var ju lite jobbigt när man var yngre och sådär.
att man hade det tufft. Det märkte man ju så här, kanske om det blev vinter, det blev kallt och man kanske inte hade råd med riktigt varm jacka och sådana där grejer. Det kan jag minnas, att man inte hade ordentliga med kläder kanske. Ja. Men när man tänker på det idag så kommer jag ihåg att man var hungrig. Alltså. Det var tufft ekonomiskt och det är klart, det satte sig spår i en själv. Liksom. Det är självklart att det var inte kul. Hallå, är det bra eller? Åh, brorsan, där är du ju! Yes! Vad är det bra? Härligt, kul att se dig. Hej, René! Hej! Det var väl inte ett helt säkert område det här ändå? Alltså, hände det allvarligare saker? Alltså, det var ju lite annorlunda på den tiden. Alltså, nu känns det som om det ska vara bättre här i Alby och sådär, men det var ju lite struligt på den tiden, det var det ju. Vad hände för grejer då? Vad kunde man vara med om? Jag vet inte, alltså... Slagsmål, strul runt omkring lite. Man är på väg i skolan så kommer någon och tuffar in, vi ska du med och sno, vi ska fixa några grejer. Och ibland bara, okej, jag följer med. Och helt plötsligt var man inne i någon helt ny grej som man kanske måste vara på väg till skolan, men så hamnar man typ i någonstans och skulle börja sno helt plötsligt eller några andra grejer. Kunde ni märka av att Dogge hade det inte helt lätt? När man skulle hem till Dogge någon gång ibland och gick in genom porten här då och kom upp till trappan, så låg han utanför dörren och slaggade. Kom inte in, hade ingen nyckel eller ingen var hemma. Det var kanske dålig organisation hemifrån. Och... Men det var ingen ordning riktigt? Liksom. Nej, exakt. Jag tror att det blev tufft liksom. Men jag tänker just det här alltså med ungar. Man vill ju ha alla prylar. Och om man liksom inte har det så fett då, utan ganska fattigt. Jag kommer själv, jag ville börja spela trummor. Och då ville brorsan också börja. Och då fick ingen börja för att vi hade inte råd. Alltså, så blev det ju typ. Och det, Fick han lära dig istället? Det fick jag spela på telefonkataloger istället. Så löste vi det ändå på något sätt. Situationen var tuff liksom. Jag tror som liten också, man är fattig. Man blir lite oviss inför framtiden sådär. Sen kom jag ihåg också så här jobbiga, när man skulle betala i skolan sådana här avgifter och resor och sånt där. Det fanns liksom inte ekonomi för det och det blev också så här lite jobbigt. Eller såna enkla grejer att ha med sig, matsäck och sånt också. Man inte hade det typ så. Man var hungrig alltså. Det är någonting speciellt. Det kommer man aldrig att glömma. Men du, vad tycker du om den här utsikten då? Jag tycker den är ganska nice faktiskt. För att det här är högst uppe på berget och här gick man i skolan, så man minns tillbaka sen när man var liten typ. Så här, man tyckte om att vara här, men man tyckte inte om att gå ner där. Så när man var här var det tryggt och schysst, och så här, men när man gick ner där var det bara problem. Alltså. Så. Men då går vi in i tryggheten. Det tycker jag verkligen. Alltså. All right, hallå, hej. Här var det jag gick och vi ska nog gå det hållet tror jag. Ser det ut som det gjorde då, eller? Alltså, skolan, den är helt annorlunda än när jag gick här. Men jag har gått i något av de här husen. Men jag vet inte vilket, jag måste gå ut och kolla. Jag älskade skolan. Jag var en kille som kom från ett enkelt hem. Och då blev skolan jätteviktig. Skolan var ju en fri plats för mig, där jag kunde vara med mina kompisar. Där jag kunde äta mat så mycket som jag ville. Det var en frihet. Bara äta sig mätt. Kul att se dig. Ja, detsamma. Agneta har varit mattant sen jag gick här. Nej. 34 år. Det är hela mitt liv. Dogge när han började här. Kommer du ihåg honom från när han var liten? Varför gör du det, tror du? Han var en liten buse redan då. Var han? Ja. Hur då? Det är svårt att sitta still. Upp och springer runt och hade sig. Men du gillade att vara här i matsalen, då? Ja, för mig var det ju en räddning. Alltså. Man inte hade ätit frukost eller ingen mat kom hit. Man var så hungrig och fick mat. Det var liksom väldigt nice faktiskt. Det var jätteroligt att se den. Ja, detsamma. Jag kommer ihåg också. Ja, men det gör jag. Det gör jag alltid. Det måste man göra. Ja, det är bra. Jag tror att från 1 till 6 så var min bästa tid, om man säger.
Så jag var ganska glad liksom, för att jag fick sjunga i skolan, jag fick sjunga i kyrkan och fick lite utlopp för det som jag tyckte om. Stå på scen och sjunga och framföra saker. Att stå på scen och dela med mig av mitt hjärta, det var speciellt alltså. Det kände jag att jag ville göra mer. Jag tror jag sökte varenda teaterskola i Botkyrka och i Storstockholm överallt. Och jag gjorde, på intagningsproven gjorde jag advokatens talan av Strindberg, så här monolog. Så här, skitnice, du vet. Gick i sjuan kanske och bara värsta superblatten typ som bara gjorde Strindberg. Det var jävligt fett alltså, som jag tänker på idag. Men jag kom aldrig in någonstans faktiskt. Då var jag väldigt ledsen över det. Det kändes orättvist liksom. Den känslan när man är ung, då söker man ju, vem är jag, vad kommer jag ifrån, vad ska jag bli och vad ska jag göra? Alltså, då blev det lite osäkert sådär. Man blev lite osäker på sig själv typ. Och det var i någon frekvens när någon bara, jävla svarskalle och sånt där. Och då blev jag så här: okej, okay, jag är svarskalle. Jag är alltså inte svensk, fast jag är född där, min mamma är svensk. När jag är svensk då? Kungabarnen är ju samma blandning som jag är. Men de är ju svenskar i alla ögon. Medan jag är inte svensk i alla ögon. Och det är lite konstigt faktiskt. För när blir man svensk då liksom? Så jag tror där börjar den här lilla resan där man börjar söka vem jag och det. Och då blev det också lätt att följa med de tuffa killarna och sno på affären typ eller något. Jag var så eländig och fattig. Så jag tog den där påsen typ och så tog jag min keps och hällde hela påsen in i min keps. Och så la jag på kepsen och så gick jag ut från kyrkan. Det fanns nog inte tid för mina föräldrar att lära mig att man inte fick stjäla. Vi följer artisten Dogge Doggelito som växte upp i Stockholmsförorten Alby under fattiga förhållanden. Hungern gjorde sig ständigt påmind och sysslolösheten gjorde det lätt att hänga med de äldre gängen på snattarundor och bilstölder. Nu vill Dogge berätta sin historia om hur han lyckades i livet genom att lita på sina drömmar. Du tar dig hatten. Ja, man är i kyrkan, måste man göra så. Så är det. Det är respekten, eller? Respekt. Mm. Men när du var liten så vet jag att du kom hit och gjorde grejer som du inte är så stolt över idag. Mm, det gjorde jag. Vad gjorde du då? Jag kom in i kyrkan och tyckte, wow, vad fint så här. Det var verkligen gudomligt. Och jag var så eländig och fattig. Ja, och sen låg det en sån här, mitt i allt det underbara, fullt med pengar. Så jag tog det här och hällde det i min keps. Och så satte jag på mig kepsen. Och så försvann jag. Och så köpte jag godis och allt konstigt med det. Och när man var ung så tänkte man inte så mycket på det liksom. Det var ju bara ännu ett bysteck. Men när man blev äldre så kollekten, kyrkan, Gud. Wow. Det var lite för mycket. Det har gått lite för långt. Och då kom jag överens med Gud att varje gång jag går in i kyrkan så ska jag betala dubbelt. Ja. Så att betala tillbaka det som jag har stulit och jag ångrar mig och allt det där. Det fanns nog inte tid för mina föräldrar att lära mig att man inte fick stjäla. Mamma, hon var tvungen att jobba väldigt mycket. Och det innebär ju att hon är frånvarande. Hallå! Tjena Dogge! Hallå, hej! Hur är det? Det är bra, hur mår du? Kanonas, här. Vänta på dig. Härligt. Här bor jag, välkommen. Ja, här bor du. Hur många är ni som bor här? Det är lite olika. Det beror på vilka barn som är här och sådär. Ja.
Men musiken då? Håller du på fortfarande mycket? Ja, jag håller på hela tiden med musik. Alltså, vi kan gå ner. Jag har studio här nere. Så, all right. Hiphopstjärnan Doggy Doggy Lito slog igenom som 16-åring då hans grupp The Latin Kings kom trea i rap. Hon är ganska mycket. Och då kanske hon inte hade tid att kolla allt som vi gjorde. Alltså grejen är, de sakerna man inte hade hemma, de gick man ut på gatan och fixade på något sätt. Liksom. Så blev det ju, man hade inget och då fixade man dem själv. Liksom. Det morsan inte hade råd att köpa, det gick man och fixade själv på något sätt. Och... artist och är idag ett välkänt ansikte i artistbranschen. Men livet har inte alltid varit så lätt. Dogges föräldrar skilde sig när han var liten och han växte upp tillsammans med sin mamma och syskon i Stockholmsförorten Alby, som under 70- och 80-talen var förknippad med social misär och våldsamheter. Familjen levde under väldigt fattiga förhållanden. Att snatta och stjäla bilar blev en del av vardagen och drogerna fanns alltid nära. Senare i livet, när Dogges karriär var på topp, han var nygift och hade fått en liten dotter, gick hans fru hastigt bort efter en kort tids sjukdom. Dogge trodde att livet var slut. Nu vill han berätta om hur han lyckats i livet trots att han haft oddsen emot sig och inspirera andra att våga lita på sina drömmar och att våga tro att livet blir bättre. All right, nu är vi på min gata där jag är uppväxt och det här huset, det är där som jag har växt upp i faktiskt. Min mamma är svenska och heter Birgitta och min pappa heter Leo och han är från Venezuela. Så jag brukar säga att jag är dubbel, alltså halv viking och halv indian. De skildes när jag var 5 år tror jag. Kontakten med min pappa efter skilsmässan blev ju såna helgpappa som man fick träffa varje helg typ. Men det blev ju mindre och mindre helg och längre bort. Och ja, till slut så blev det ganska sällan liksom. Så det var jag, morsan och min brorsa som, kan man säga, växte upp. Jag blev ganska påverkad av det. Jag tror att det tog ganska lång tid innan jag kunde liksom acceptera det. Fast när man var liten kunde man inte förklara de där känslorna så att säga. Då var det bara någonting som försvann liksom, i ens liv på något sätt. Det är klart det satt som någonting i hjärtat. Liksom. Men du, det här området, hur var det att växa upp här? Jag tyckte det var jättebra. Jag tyckte jättebra sådär. Och man växte upp med hela världen runt hörnet om man säger. Men det är klart, ibland var det tufft och jobbigt ekonomiskt. Liksom. Man var ju fattig och eländig och sådär. Så det var ju lite jobbigt när man var yngre och sådär. Att man hade det tufft, det märkte man ju så här, kanske om det blev vinter, det blev kallt och man kanske inte hade råd med riktigt varm jacka och sådana där grejer. Det kan jag minnas, att man inte hade ordentliga med kläder kanske. Och... men när man tänker på det idag så kommer jag ihåg att man var hungrig. Alltså. Men det var tufft ekonomiskt och det är klart, det satte sig spår i en själv liksom. Det är självklart att det var inte kul. Hallå, är det bra eller? Åh, brorsan, där är du ju! Yes! Hur är det? Vad är det? Bra. Härligt, kul att se dig. Hej! Det var väl inte ett helt säkert område det här ändå? Alltså, hände det allvarligare saker? Alltså, det var ju lite annorlunda på den tiden. Alltså, nu känns det som om det ska vara bättre här i Alby och sådär, men det var ju lite struligt på den tiden, det var det ju. Vad hände för grejer då? Vad kunde man vara med om? Jag vet inte, alltså... Slagsmål, strul runt omkring lite. Man är på väg till skolan så kommer någon och tuffar in, vi ska du med och sno, vi ska fixa några grejer. Och ibland bara, okej, jag följer med. Och helt plötsligt var man inne i någon helt ny grej som man kanske man var på väg till skolan men så hamnade man typ i någonstans och skulle börja sno helt plötsligt eller några andra grejer. Kunde ni märka av att Dogge hade det inte helt lätt? När man skulle hem till Dogge någon gång ibland och gick in genom porten här då och kom upp till trappan så låg han utanför dörren och slaggade. Kom inte in, hade ingen nyckel eller ingen var hemma. Det var kanske
dålig organisation hemifrån. Och... Men det var ingen ordning riktigt. Liksom. Nej, exakt. Jag tror att det blev tufft liksom. Men jag tänker just det här alltså med ungar. Man vill ju ha alla prylar. Och om man liksom inte har det så fett då, utan ganska fattigt. Jag kommer själv, jag ville börja spela trummor. Och då ville brorsan också börja. Och då fick ingen börja för att vi hade inte råd. Alltså, så blev det ju typ. Och det, Fick han lära dig istället? Det fick jag spela på telefonkataloger istället. Så löste vi det ändå på något sätt. Situationen var tuff liksom. Jag tror som liten också, om man är fattig, man blir lite oviss inför framtiden sådär. Det var ju bra att man fixade grejerna, men det var ju negativt att man var tvungen att börja göra negativa saker. Det var här första gången som jag torskade och det blev polisbil hem och när vi kom upp för, vad ska man säga, hissen så var dörren öppen. Så gick vi in så, hallå, hallå, är någon här? Ja, då var det ingen där. För det, och det blev också så här lite jobbigt. Eller såna enkla grejer att ha med sig, matsäck och sånt också. Man inte hade det typ så. Man var hungrig alltså. Det är någonting speciellt. Det kommer man aldrig att glömma. Men du, vad tycker du om den här utsikten då? Jag tycker den är ganska nice faktiskt. För att det här är högst uppe på berget. Och här gick man i skolan. Så man minns tillbaka sen när man var liten typ. Så man tyckte om att vara här, men man tyckte inte om att gå ner där. Så när man var här var det tryggt och schysst, och så här, men när man gick ner där var det bara problem. Alltså. Så. Men då går vi in i tryggheten. Det tycker jag verkligen. Alltså. All right, hallå, hej. Här var det jag gick, och vi ska nog gå det hållet, tror jag. Ser det ut som det gjorde då, eller? Alltså, skolan, den är helt annorlunda än när jag gick här. Men jag har gått i något av de här husen. Men jag vet inte vilket. Jag måste gå ut och kolla. Jag älskade skolan. Jag var en kille som kom från ett enkelt hem. Och då blev skolan jätteviktig. Och så ser han så här, kollar runt. Och så säger han så här, jag förstår varför du är snur. Och så går han bara typ. Polisen? Ja, polisen. Och sen vad heter det? Väntar mig så att det ska komma lappar och sånt i brevlådan. Men det kom aldrig någonting. De hörde aldrig av sig mer. Men det var första gången som det hände så. Men du, om du skulle beskriva hur det såg ut då? Det som gjorde att polisen kände... Ja, det är hela mitt liv. Jag såg den när han började här. Då. Kommer du ihåg honom från när han var liten? Varför gör du det, tror du? Han var en liten buse redan då. Var han? Ja. Hur då? Det är svårt att sitta still. Upp och springa runt och hade sig. Men du gillade att vara här i matsalen då? Ja, för mig var det ju en räddning. Alltså. Man inte hade ätit frukost eller ingen mat kom hit. Man var så hungrig och fick mat. Det var liksom väldigt nice faktiskt. Det var jätteroligt att se den. Ja, detsamma. Jag kommer ihåg honom. Ja, men det gör jag. Det gör jag alltid. Det måste man göra. Ja, det är bra. Jag tror att från 1 till 6 så var min bästa tid, om man säger. Så jag var ganska glad liksom, för att jag fick sjunga i skolan, jag fick sjunga i kyrkan och fick lite utlopp för det som jag tyckte om. Stå på scen och sjunga och framföra saker. Att stå på scen och dela med mig av mitt hjärta, det var speciellt. Alltså. Det kände jag att jag ville göra mer. Jag tror jag sökte varenda teaterskola i Botkyrka och i Storstockholm överallt. Och jag gjorde, på intagningsproven gjorde jag advokatens talan av Strindberg, så här monolog. Så här, skitnice, du vet. Gick i 7:an kanske och bara värsta superblatten typ som bara gjorde Strindberg. Det var jävligt fett alltså, om jag tänker på det idag. Men jag kom aldrig in någonstans faktiskt. Då var jag väldigt ledsen över det. Det kändes orättvist liksom. Den känslan när man är ung, då söker man ju, vem är jag, vad kommer jag ifrån, vad ska jag bli och vad ska jag göra? Alltså, då blev det lite osäkert sådär. Man blev lite osäker på sig själv typ. Och det var i någon frekvens när någon bara, jävla svarskalle eller något sånt där. Och då blev jag så här: okej, okay, jag är svarskalle. Jag är alltså inte svensk, fast jag är född där, min mamma är svensk. När jag är svensk då? Kungabarnen är ju samma blandning som jag är. Men de är ju svenskar i allas ögon. Medan jag är inte svensk i allas ögon. Och det är lite... Det är lite konstigt faktiskt. För när blir man svensk då? Liksom? Så jag tror där börjar den här lilla resan där man börjar söka vem jag och det. Och
Då blev det också lätt att följa med de tuffa killarna och sno på affären typen. Jag var så eländig och fattig. Så jag tog den där påsen typ och så tog jag min keps och hällde hela påsen in i min keps. Och så la jag på kepsen och så gick jag ut från kyrkan. Det fanns nog inte tid för mina föräldrar att lära mig att man inte fick stjäla. Vi följer artisten Dogge Doggelito som växte upp i Stockholmsförorten Alby under fattiga förhållanden. Hungern gjorde sig ständigt påmind och sysslolösheten gjorde det lätt att hänga med de äldre gängen på snattarundor och bilstölder. Nu vill Dogge berätta sin historia om hur han lyckades i livet genom att lita på sina drömmar. Du tar dig hatten. Ja, man är i kyrkan, måste man göra så. Så är det. Det är respekten, eller? Respekt. Mm. Men när du var liten så vet jag att du kom hit och gjorde grejer som du inte är så stolt över idag. Mm, det gjorde jag. Vad gjorde du då? Jag kom in i kyrkan och tyckte, wow, vad fint så här. Det var verkligen gudomligt. Och jag var så eländig och fattig. Ja, och sen låg det en sån här, mitt i allt det underbara, fullt med pengar. Så jag tog det här och hällde det i min keps. Och så satte jag på mig kepsen. Och så försvann jag. Och så köpte jag godis och allt konstigt med det. Och när man var ung så tänkte man inte så mycket på det liksom. Det var ju bara ännu ett busstreck. Men när man blev äldre så... kollekten, kyrkan, Gud. Wow. Det var lite för mycket. Det har gått lite för långt. Och... då kom jag överens med Gud att varje gång jag går in i kyrkan så ska jag betala dubbelt. Ja. Så att betala tillbaka det som jag har stulit och jag ångrar mig och allt det där. Det fanns nog inte tid för mina föräldrar att lära mig att man inte fick stjäla. Mamma, hon var tvungen att jobba väldigt mycket. Och det innebär ju att hon är frånvarande ganska mycket. Och då kanske hon inte hade tid att kolla allt som vi gjorde. Alltså grejen är, de sakerna man inte hade hemma, de gick man ut på gatan och fixade på något sätt liksom. Så blev det ju, man hade inget och då fixade man dem själv liksom. Det morsan inte hade råd att köpa, det gick man och fixade själv på något sätt. Och det var ju bra att man fixade grejerna, men det var ju negativt att man var tvungen att börja göra negativa saker. Det var här första gången som jag torskade och det blev polisbil hem och när vi kom upp för, vad ska man säga... hissen så var dörren öppen. Så gick vi in, så hallå, hallå, är någon här? Ja, då var det ingen där typ. Och så ser han så kollar runt. Och så säger han så, jag förstår varför du snor. Och så går han bara typ. Polisen? Ja, polisen. Och sen så, vad heter det? Väntar man så att det ska komma lappor och sånt till brevlådan. Men det kom aldrig någonting. De hörde aldrig av sig mer. Men det var första gången som det hände så. Men du, om du skulle beskriva hur det såg ut då? Det som gjorde att polisen kände som han jag gjorde? Jag tror han såg att det var fattigt och tufft liksom sådär. Så han förstod liksom, om inte ha någonting då, jag tror att det var så. Och sen situationen också, inget där, dörrar öppna och liksom hela den där ordningen. Mm. Så var det. Det sen slutade man sno ett tag typ. Och sen kommer någon annan som bara, ska du med? Och vi ska fixa några grejer, följ med, du vet. De har fett med. Och grejen var att det ställe man blir, blev grejerna mer värdare, du vet. Så att det blir mer och mer större grejer. Så. Nu är vi i Fittjaäng faktiskt. Så här klassisk mark. Sen när det blir kväll, då blir det busigt här. Kanske man hade någon bil som man körde runt här, en snoddbil. Eller någon moppbågkross eller någonting. Men varför snodde ni bilar då? Jag tror att, jag vet inte. Jag ville också lära mig köra bil. Så var bästa sättet att lära sig. Sno en bil och sätta sig och köra bara. Så,
det blir så. Det fanns ingen som hade en bil som du kunde övningsköra? Nej, ingen i min familj hade en bil i alla fall. Nej. Så jag kunde övningsköra. Men var du aldrig rädd och skraj när ni hade snott bilar? Och... Alltså det är klart man kanske var nervös och sådär. Jag kommer ihåg en gång när vi snodde en bil. Och så var det var något fel på, vi kunde inte komma på vad det var. Så vi körde och det började rika och lukta så. Och sen när vi var framme typ här då bara... Vad fan, handbromsen? Är den i? Man hade ingen utbildning om körning liksom. Så man hade ingen koll på det där. Så det var ganska roligt faktiskt. Men var det liksom en del av vardagen bara? Det var bara en del av vardagen. Exakt, en galenskap. Någon som var bra på att sno en bil, han snodde den och sen åkte vi. Och sen fick vi andra testa som inte kunde. Och så tror han såg att det var fattigt och tufft liksom. Så, där. Så han förstod liksom. Om inte ha någonting då... Jag tror att det var så. Och sen situation också, inget där, dörr. Man värderar inte sitt liv. Liksom. Man trodde att man är odödlig och lever för alltid. Typ. Jag vet inte, det var bus som man bara inte skulle hänga på. Men man, på något sätt så hamnar man där. 80-talet var lite tufft ekonomiskt för många familjer i Stalby. Jag hade många kompisar som inte hade det lätt. Roine, han var en av mina bästa kompisar och... Han dog 1998 och när han dog så ville vi göra någonting så då tillägnade vi honom en sån här graffitimålning som vi gjorde här. Vi kallade hans kille. Han var väldigt god vän och tyvärr så höll han på med droger så att 1998 så hade han lunginflammation så hans kropp blev svag men samtidigt tog han droger så som jag har fått höra så... Och så började hans hjärta dunka typ. Och så gick den av, eller någonting gick av, och så dog han typ. När han dog så bestämde vi att vi skulle göra en memorial till honom. En graffiti som han tillägnade till killen. När jag ser graffitin då blir jag påminnad att gör någonting med ditt liv. Slösa inte bort ditt liv. Så ibland brukar jag gå dit och tända ljus och klippa buskarna och sådär. För att minnas de vackra minnena vi hade tillsammans. Men också påminna mig själv om att gör någonting. Livet är kort. Gör någonting positivt. Jag tror att jag klarade mig från droger. Just att jag blev inte beroende av droger. Jag blev beroende av musiken. Beroendet av musiken gjorde att jag klarade mig från allt andra konstiga beroenden som finns där ute. Liksom. Jag är glad att jag hade musiken. Den gjorde att jag kunde ta mig bort från det där. Berätta, hur började liksom framgångssagan Latin Kings? Alltså det började med att jag breakade i många år. Sen började jag kontakt med rap. Breakdansade. Uh-huh. Sen i sjuan så började Didi Salle i min klass. Och då bestämde vi att starta ett rapband. För att slippa lite mattelektionerna och sådär. För att vi tyckte det var tråkigt. Och mattläraren tyckte det var okej. Så vi gick och repa för att uppträda på avslutningen och sådär. Och där startade vi vårt lilla band som vi döpte till Latin Kings. Och sen 1992 då fick vi chansen att ställa upp i Rap SM. Vi ställde upp och vi kom på tredje plats. Så helt plötsligt var man trea i landet på att rappa. Och den låten som vi uppträdde med det var Snubben. Och den blev så populär så Snubben blev den mest spelade... videon på Zeta TV som var en stor kanal på den tiden och det gjorde att folk började känna igen oss och vi blev framgångsrika. Och... Hur gick den snubben? Snubben trodde han var cool för han hade pow, en pistol. Snubben trodde han var cool för han hade en pistol. Snubben trodde han var cool för han hade en pistol. Hur var det när ni var som störst? Alltså... Det var ju ganska roligt liksom. Då hade vi kille som chaufför i, vi åkte runt i någon sån här van som vi hyrde. Och så var det fullt med Latin Kingar inne i vanen. Och så åkte vi runt från spelning till spelning här och där överallt. Vi var ju så populära så vi hade ju ibland 2, 3, 4 spelningar per dag och sådär. När det var som mest. Och så kom jag hem så här på kvällen typ efter en spelning. Och då satt hon sig i soffan och då berättade hon att hon var sjuk och... Att hon bara hade typ några månader kvar. Typ. Det kändes som allt bara tog slut. Öppna och
liksom hela den där ordningen. Så var det. Det sen slutade man sno ett tag typ. Och sen kommer någon annan som bara, ska du med? Och vi ska fixa några grejer, följ med, du vet. De har fett med. Och grejen var att det ställe man blir, blev grejerna mer värdare, du vet. Så att det blir mer och mer större och grejer. Så. Nu är vi i Fittjaäng faktiskt. Så här klassisk mark. När det blir kväll då. En månad i fängelse sommaren 2000. Vad var det som hände? Vi skulle gå på en restaurang här och då kom inte in för att min brorsa var full. Fast det var jag som var full och han är nykterist. Så jag bara, men det går inte. Han är... Och då blev det lite tjafs och blev det busigt här. Kanske man hade någon bil som man körde runt här, en snoddbil. Eller någon moppbågkross eller någonting. Men varför snodde ni bilar då? Jag tror att, jag vet inte, jag vill också lära mig köra bil. Så var bästa sättet att lära sig sno en bil och sätta sig och köra bara. Det är normalt, man behöver inte kalla mig massor med saker liksom. Och det slutade med... Så det blev så. Det fanns ingen som hade en bil som du kunde övningsköra? Nej, ingen i min familj hade en bil i alla fall. Nej. Så jag kunde övningsköra. Men var du aldrig rädd och skraj när ni hade snott bilar? Och... Alltså det är klart man kanske var nervös och sådär. Jag kommer ihåg en gång när vi snodde en bil. Och så var det var något fel på fängelse. Så det var okej. Eller det känns inget speciellt. Hur länge satt du? Jag satt här inne en månad faktiskt. Jag tycker att det var ganska tråkigt att sitta inne. Alltså det är aldrig kul att bli frihetsberövad. Men jag försöker utnyttja tiden genom att läsa mycket böcker, skriva nya raptexter och förbereda mig för att det skulle komma ut. Men var det också så att du liksom på något sätt fick någon slags ny kraft och bestämde dig för att nu fan ska det ordna, bli lite ordning? Ja, jag tror det också. Nu, alltså, jag bestämde mig också att liksom försöka sköta mig och ta tag i mitt liv och liksom försöka satsa på musiken och ta vara på chanserna och möjligheterna som man får. Liksom. I fängelset och när jag kom ut från fängelset så kändes allting väldigt positivt. Det kändes som jag var på gång och kom ut i friheten. Skulle göra nya skivor, jag träffade en ny tjej och hon blev gravid. Vi flyttade ihop, vi köpte hus, vi gifte oss. Det kändes väldigt positivt, väldigt bra faktiskt. Som om framtiden skulle, allt skulle bli bättre, livet skulle bli bättre. Men det blev en väldigt dramatisk förlossning, jag förstått. Ja, det blev otroligt alltså. Jag gick och la mig och så sov vi så här. Och så gick hon på toaletten på natten typ. Och jag låg och sov så här som jag hörde så här, att man, när man såg att någon gick på toaletten typ. Och då hörde jag så här, den kommer. Jag tänkte så här, okej, men varför måste jag veta det att hon håller på liksom att den kommer? Alltså, jag tänkte till bajskorven så här, den kommer. Jag bara, vad konstigt, så här, den kommer, hjälp. Och då när jag hörde hjälp. Jag bara, hjälp! Så här, vad är det som kommer? Du vaknar till så här. Kom in i badrummet, då låg hon, mamman, på golvet. Jag bara, hjälp, den kommer nu. Alltså barnet. Ah, ja. Jag bara, shit. Så jag lyfte upp henne så här, och lyfte henne mot sängen. Och la henne på sängen. Så här, vadå, kommer den nu? Ja, den kommer nu, den är på väg nu, den kommer komma nu. Typ. Jag bara, okej, men då kryssar vi räknar till tre. Så bara, ett, två, tre... Så kristade ut och så kom den. Så bara flög ut med navelsträng och blod och ja, fostervatten och allt vad det var. Det var som en stor bomb som bara kom i min säng. Och jag stod med den lappen och bara ringde och bara, hallå, den har kommit, vad ska jag göra nu? Typ. Så här. Och de bara, du måste få igång barnet. Slå på den typ. Och så slog jag så här, på ryggen. Och så såg jag liksom hur den började andas så här. Jag kommer ihåg att jag tänkte så här, livet liksom. Man känner så här, wow, det är livet typ. Att det bara kan komma så där, det kändes otroligt alltså. Men du, och det dröjde inte så länge sedan innan din fru då blev sjuk. Ja, sen spelade jag mycket, det gick ju bra med bandet och gruppen. Och så kom jag hem så här på kvällen typ efter någon spelning. Och då satt hon så här i soffan och... Då berättade hon att hon var sjuk och att hon bara hade typ några månader kvar. Typ. Och efter den dagen blev faktiskt ingenting sig likt faktiskt. Varken hemma eller på jobbet eller i mitt liv. Hon blev sämre och sämre och på ganska kort tid så gick hon bort. Det var tufft, då blev det tufft liksom.
Så hela från liv, födelse till död och gå bort, det var så komprimerat på något sätt. Det gick så snabbt allting att man inte hann reagera eller tänka eller någonting. Jag kommer ihåg att jag gick ut med min dotter under armen på sjukhuset och jag visste inte vad jag skulle göra. Liksom. Det kändes som allt bara tog slut. Som all luft gick ur en typ. Man visste inte vad som väntade nu eller väntade i framtiden eller... Vi var verkligen på gång liksom, med allt, familj och familjeliv och allting, men allt bara krossades typ. Det kändes väldigt orättvist faktiskt. Än idag när jag berättar det så känns det inom mig. Liksom. Det var en tuff tid. Jag var så ledsen så det går inte att beskriva. Jag tror att jag grät i ungefär ett år. Bara grät i ett år typ. För att livet rullar på ändå. Liksom. Folk går och jobbar och barn ska på dagis. Och jag måste jobba. Alltså, livet måste ändå fortsätta på något sätt. Och det var nästan det jobbigaste. Jag tror jag åkte bil ett år till dagis gråtande varje dag. När min dotter sa till mig: pappa, man får gråta. Först är man ledsen, sen blir man glad. Och det har jag alltid tänkt på, att jag kommer vara ledsen nu, men en dag så kommer jag bli glad. Jag försökte verkligen bara överleva typ. Alltså som människa och känslomässigt. Som var väldigt tungt. Och bli ensam pappa när man precis har blivit pappa också är ju inte heller så lätt. Men det kommer ju alltid finnas som ett hål i mitt hjärta. Så är det ju. Det kan man inte komma runt liksom. Hur man än jobbar eller vad man än gör. ...2004 så slutade jag rappa. Men jag slutade också i Latin Kings. I och med att jag var så ledsen. Jag fick ingen lust att rappa. Jag tappade hela skaparglädjen. Och det tog nästan 3 år... ...för att jag skulle börja rappa igen. Och 2007 så... ...gjorde jag mitt första soloalbum. För att prova på det liksom. Men du är här och jobbar nu också med det musikprojekt. Jag jobbar hela tiden. Jag släppte en skiva nu i somras. Och nu håller jag på med ännu en soloskiva, en platta till. Så det känns jättekul att ha den här inspirationen och jobba och göra låtar. Och hitta och mixa och grubbla och få ut allting. Det är det jag älskar liksom. Jag kommer från betongen, har aldrig haft någonting, hängde allt omkring. Blev en äkta Latin King, indian viking, började flexa fet guldring som 14-åring. Ingen ordning, för jag har sett vad förorten kan göra med folk. Det går snabbt morre, allt börjar med hulk. Jag tänker på mitt liv och allting som jag har sett. Ingen dans på rosor, inte lätt som ett brett. Växte upp där bland fula fiskar som simmar. Och lärde mig att allt inte guld som glimmar. När jag fick cash så köpte jag det huset som jag drömde om när jag var liten. Jag bor i min barndomsdröm om man säger. Som du ser här kommer jag ifrån, från den här gatan. Ser du gatan här emellan? Ja. Så hängde vi alltid där typ på muren. Så bara, när jag blir stor och känns ska jag flytta dit när jag blir rik. Till Sverige. Och det var här typ. Vadå, varför kallades det för Sverige? För på den här sidan bodde bara svenskar och på den här sidan bodde typ alla från andra länder. Fast nu är det här också bara folk från andra länder. Alltså det har ju... Sverige har blivit längre bort.
Så det är lite roligt faktiskt. Men så ser man till och med huset som du bodde i, eller? Ja, det är där bakom. Bakom. Men det är precis här. Ja. Idag har Dogge funnit kärleken igen. Han lever ett lyckligt familjeliv tillsammans med alla sina barn och sin sambo Thais i Alby. Alldeles i närheten av där han själv växte upp. Jag tror att jobbet har gjort att man har fått bra inkomst och sådär. Och då har man kunnat göra alla de här grejerna som man inte kunde göra när man var liten. Typ. Skämma bort mina barn med allt de pekar på. Kylskåpet är alltid fullt liksom. Allt det man inte hade eller gjorde gör man nu. Så, att säga. Så det blir en typ av lite revansch. Det blir det, faktiskt. Jag tror drivkraften hos mig är just att man har levt fattigt och enkelt. Och så att man inte någonsin, jag själv eller mina barn, hamnar i den situationen som jag själv var när jag var liten. Det, man gör allt för att inte hamna i den situationen. Liksom. Jag har gjort otroligt mycket okreddiga saker som folk gärna får ha åsikter om. Det är bara roligt och det spårar mig bara ännu mer. Men det bästa är att jag gör det som jag älskar och det, jag gör det som min själ vill att jag ska göra. Liksom. Det är inte jag som väljer egentligen hur länge rampljuset är tänt för mig, det är publiken. Saker händer på vägen, på livets väg. Och jag brukar se det som om man går på vägen så finns det alltid gupp på vägen. Ett gupp, men guppet går över, det fortsätter. Och man får ta det vidare så att säga. Liksom. Så förhoppningsvis så blir det bättre. Livet blir bättre. Ska du sova? Ciao. Mina drömmar har tagit mig till varenda scen i Sverige. Så ta vara på din tid i skolan. Ge skolan en chans. Den kan hjälpa dig att förverkliga dina drömmar. Vi följer rapparen och artisten Dogge Doggelito som växte upp under fattiga förhållanden i Stockholmsförorten Alby med nära till kriminalitet och droger. Men musiken var det som räddade honom och idag ska han hålla sitt tal i sin egen gamla skola för att inspirera och motivera ungdomar att våga lita på sina drömmar. Då är det dags för tal. Ja, absolut. Alltså. Hur känns det? Ja, lite pirr i magen är det ändå, eftersom det är min barndomsskola. Och... Men du, det var 27 år sedan du stod på den här scenen första gången. Jag kunde inte komma på vad det var, så vi körde och körde och det började ryka och lukta. Så. Och sen när vi var framme typ här, då bara, vad fan, handbromsen, är den i? Man... Det är professionell man liksom, så det blir en helt... Hallå, hej, det är bra eller? Hej, Primo, är det lugnt eller? Är det redo? Shotan, hallå, Alexi. Tjena, vänner. Är det bra? Ja, det är jättekul alltså. Det känns fett kul. Jo, kanon alltså. Hur känns det för er då, grabbar, att vara tillbaka i er gamla skola? Det känns lite konstigt. Det var länge sedan. Verkligen länge sedan alltså. Man känner att de har byggt om mycket här alltså, men... Kul att vara tillbaka. Ja. Och Dogge ska hålla tal idag för att inspirera hela skolan. Ja, vad tror ni? Grejande eller? Absolut. Nu är han hemma. Så nu, det här är allting föddes. Absolut. Alltså. Ja, och här, vem är du då? El Primo. Hej, El Primo. Hej. Hej. Jag är Dogges kusin. Jag ska sjunga med honom idag. Okej. Okay. Yes. El Primo är alltid med i familjen. Ja, när man sjunger så har man alltid en backup-sångare som hjälper till på vissa ord. Så man förstärker sångensemble om man säger. Okej. Okay. Jag är en bad boy från Botkyrka. Öppna mig bara, sticka in. Jag är en bad, bad,
En applåd till Primo också, gärna en applåd. Yes, vilken härlig publik. Härligt att vi får vara här idag. Därför jag är här idag, för att jag skulle hålla ett tal till er. Och för mig började faktiskt allting i den här skolan, i matsalen faktiskt. Då fick jag sjunga för hela skolan. Jag skulle gå på musiken och så var jag busig och sprang runt. Och då tog musikläraren Josef tag i mig och sa: Du ska stå på scen. Ja, ska jag stå på scen? Men jag har inte gjort något. Du ska sjunga för hela skolan. Och så sydde syslöjdläraren en fiskdräkt till mig. Så man såg bara mitt ansikte. Och så hade jag en fisk. Och så höll jag en godisfisk i handen. Och så sjöng jag för hela skolan. En äkta nordsjötorsk jag är, född någonstans vid Moseskär. Och då ska ni sjunga: Faderullan lej, faderullan lej, faderullan lej. Bland torskar är jag barnafar, och 100 000 barn jag har. Och då är ni: faderullan lej, faderullan, rullan lej. Och sen blev jag mobbad hela året efter det. Men tjejerna tyckte att jag var gullig, så jag tyckte om att stå på scen. Jag fick känna sötman, om man säger så. Min familj, vi var riktigt fattiga. Vi var så fattiga att jag gick runt hungrig när jag kom till skolan. Men som tur var fanns Agneta där. Hon gav mig gröt och korvar och mackor. Och hon fyllde min mage. Så jag inte behövde vara hungrig. Och när vintern kom så blev det kallt. Och jag kanske inte hade pengar till en varm jacka. Men jag är ändå tacksam. För det fanns kompisar i skolan som hade värre än jag. Första gången vi åkte fast, det var på OBS i Fittja. Och allting började här, på skolgården. Jag hade en kompis som ställde sig på basketplanen. Där borta. Vem ska med oss nu? Vem ska med oss nu? Och jag hade ingenting att göra, så jag anmälde mig. Jag ska med. Och vi åkte till Fittja i OBS. Och de började ta godis och grejer och fylla fickorna. Och jag visste inte vad jag skulle ta. Jag tycker inte om godis. Vad ska jag gå in och ta godis? Så jag gick till skivavdelningen och började titta på skivor. Nu för tiden kan ni ta musik på datorer bara gratis in i era telefoner och någonting. På min tid var man tvungen att gå till affären och ta musiken för hand. Och vi var så små och skivorna var så stora. För de var på stora svarta plastbitar. Så när jag stoppade dem under jackan så såg jag ut som en fyrkant typ. Som Svampbob. Sådär. Så självklart åkte vi fast. Och jag åkte fast. Och jag blev ledsen. Så körde de hem mig. Och det var på Romansbacken. Och vi kom upp. Och dörren var öppen. Och vi gick in i mitt hem och sa: hallå, hallå, är det någon här? Men det var ingen som svarade. Så polisen vände sig om och sa: jag förstår varför du snor. Och så gick han därifrån. Men en dag så kom min brorsa hem med en sån här vinylskiva som jag ville ha, som jag hade sett. Och det var första gången jag hörde något som jag aldrig hade hört förut. Vad var det där för något? Vad häftigt, jag måste lyssna igen. Wow, det där vill jag göra. Jag vill bli professionell rappare. Jag vill bli den bästa rapparen i hela Sverige. Så jag skaffade mig en dröm. Mina drömmar har tagit mig till varenda scen i Sverige. Så ta vara på din tid. Det är ingen utbildning om körning liksom. Så man hade ingen koll på det där. Så det var ganska roligt faktiskt. Men var det liksom en del av vardagen? Bara? Det var bara en del av vardagen. Exakt, en galenskap. Någon som var bra på att sno en bil, han snodde den och sen åkte vi. Och sen fick vi andra testa som inte kunde. Och så lärde vi oss dumheterna typ. Det kunde ju vara så där typ. Jag tycker att det kändes fantastiskt kul och inspirerande för mig att få komma tillbaka till min skola, Grintorskolan, och uppträda igen och träffa alla ungdomar och se sig själv på något sätt på nytt.
Jag hoppas att de kan ta till sig min historia och mitt tal och min musik på bästa möjliga sätt. Jag tror att olika kommer bli olika inspirerad. Men det kändes som de tyckte att det var kul och att de förstod situationen. Och sen tror jag också att de kände igen sig i mig. Eftersom jag är från Alby, kommer från och fortfarande har den här Alby-andan eller Alby-feelingen. Så att det kändes som att få komma hem. Det var här allting startade. Det var här jag lärde mig allting. Det var härifrån jag kommer ifrån. Det här jag är fostrad och född. Och få komma tillbaka och göra sitt hantverk här eller sin konst här. Det kändes speciellt. Drömmar är skapande. Om man verkligen har en dröm och vill göra den så kan man förverkliga den om man jobbar hårt och kämpar. Även om man kommer från Malmö eller Botkyrka så man värderar inte sitt liv. Liksom. Man tror att man är odödlig och lever för alltid. Typ. Vet inte, det var bus som man bara inte skulle hänga på. Men på något sätt så hamnar man där. 80-talet var lite tufft ekonomiskt för många familjer. Stalby. Alltså du vet, och ändå försökte man hålla upp allt. Så ge mig det mörka och ge mig det svåra. Jag lovar, jag orkar, jag bär åt oss båda. Räddaren i nöden, jag ska göra allt jag kan. Det ordnar sig, det kommer på sig.